Ja, efter dessa poppiga tongångar med Peters popshow så kanske det skulle passa bra med fortsatta äventyr i bukten. Och då vet ni förstås redan att det rör sig om veterinären Grant Roberts och hans båda barn Nicole och Jonna som blir indragna i diverse mystiska händelser på sina upptäcktsresor utmed den kanadensiska kusten. Och i kvällens avsnitt figurerar en mycket sällsynt fisk men även en del mycket oväntat smuggelgods.